hotade sista avkopplingen nu. Ja, det är det. Vi hotade också när vi kom ut och var en av morgonen. Sen har de här linjerna gått på många linjer på Lidingöbanan, utan liknande Ängbybanan och 14 till Fulängen. Ja, precis. Thank you.
Thank you.
på hur det går till. Ja, vi väntar på nästa tåg. Ja, just det. Ja, ni kommer ju nu. Självklart. Man får inte köra för att det plingar. Nej. Man får inte köra för att det är grönt. Nej, det är klart. Ja, nu ska jag trycka på knappen. Om en liten stund. Det är vad man får. Ja, det är Nästa dag är det i Göteborg. Det hade inte funkat. Jo, de är jätteroliga. Det är en annan sak. Och går jättefort. Ja. Det funkar att du känner lite på saker. Han är på tio och han är på. Där. Här? Yes. Ja. Jag stoppar bakom och försöker få en bra. Alla är bra. Klarsen har vi fått. Kör ut farten. Kör. Byt i vägen och sen kör igen. Mitt. Och kör. Sista minuten. Då får du åka med till Gåshaga. Ja.
Ja, det är en jävla stur där. Stop.
Nej, det är inte. Vi ska se. Om växeln ligger så kanske. Ska böterna på? Ja, växeln ligger så kunde jag då som kurator gör. Sätter mig. Sätter mig. Ja, jo. Är du mötande på dig? Ja. Petrus, har du stämpel till brevlån också? Eller? Ja, okej. En nytillverkad. Oj. Det står postat och Södra Lidingöbanan. Vet du om aldrig original eller? Nej. Nej. Är det några som ville gå av här? Jo, den som vi trodde den skulle kunna tänka sig se ut. Men den är snygg. Ja, original då. Då hade de ju... Jag hade posten och andra tävlor. Så kom posten och hämtade. Postverket och hämtade. Ja. Då hade ju speciella tömmare som tömde det. Ja. Hit kom banan i januari 1914. Och där kör vi parkvägen. Vittervägen längre. Parkvägen och Vittervägen. Då man ihop till ny hållplats Skärsätra på 2000. Så här är ett tecken på så gammal, 15 år. Thank you.
Signalen, det är precis inför. Nej,
Det är en jag körde fram till räcket igår. Jaha. Första axeln kunde ju börja, för det var ju kortare från den här fronten. Ja. Första axeln. Okej. Okay. Du vet han är så orolig. Ja, jag vet han är väldigt orolig. Det är lite komiskt, men någon som spår ut vagnar så är han. Ja. Men han... Säg ingen för en vagn åkte iväg precis. Vad sa du? Säg ingen för en vagn åkte iväg. Nej, precis. Kanske hade stopp i Tallunda. Mm. Bomarna har ju gått ner. Välkommen. Mm. Där ligger en isolerskarv i alla fall. Den måste finnas en på Moskva också. Ja, titta. Mm. Det är inte där. Så där. Ja, det var det ju gott. Ja, Peter, vi är inte skarvlösa. Tomsjögränsförledningen. Nej, det är isolerskarvar sen. Han ger sig inte att köra. Ja, han vill köra. Hej, Fjol. Kör du klart? Kör och nu behöver jag gå ut där. Mm, det är ner till så här. We'll be right back.
Laddare här. Nu är någon banan har stöd för automatkörning. Jag tar lite så kort så att... Ja, låt mig hålla min kräm först. Nu känns det bättre. Nu står vi still och sen kan vi se. Ja, jättebra. Tack. En låtsas skulle jag inte liksom. Ja, men precis. Så ser du redan betalt på bussen. Ja. Jag trodde faktiskt. Hur långt ska vi åka? Ja, vi kliver över, det finns radiobilar där. Ja, precis. Vi kliver över och kollar nästa håll. Nästa håll, tror jag. Alltså, vi kliver över och kollar. Ja, det gör det. Jag har suttit och dansat jättelänge. Den här dörren är inte stängd. Den trasar ju uppenbarligen. Det är ner den blinkar för. Du har väl avbart på en korv? Nu är det nog bara på kraft och kaka. Så får se om man hittar något i närheten. Annars var det väl stannhålet. Ja, ni gjorde det. Thank you.
Nej, jag får bara stå där och gå på. Det kom dubbelspår till Kotla. Ah, härifrån. Oj. Sen jag började se att jag har gjort så här skrik jag bara av. Så alla ska få titta på mig. Visste du vad som var? Ja då. Nej, jag ryser bara säger det nu också. För att jag hade ju super så. Efter ett år läste han upp vad han skrev på hans skola. Om du tar bort skär så blir det Sätra. Det finns många som heter, det finns mycket Sätra här omkring på Lidingö. De polare som bor i Gångsätra faktiskt. Nej, men alltså det var ju så mycket kritik mot JAS för det första att det kostade så fruktansvärt mycket och det drog ju iväg, det hörde ju inte budget och sådana grejer. Det gör det ju sällan när det är så stora projekt i och för sig, men i alla fall. Och jag måste nog säga att alltså, det är möjligt att jag har fel, men får jag ändå en chans att det är bra att vi gjorde den här grejen. För alltså den tekniska kunnandet i Sverige, det behåller det ju. Ja. Och de har ju utformningen fick stor kritik. Ja, det gamla bomsystemet. Gamla bomar. Här brukar man byta till buss 201 som går förbi Lidingö centrum. Den brukar vända här. Som går förbi Lidingö centrum till Lidingö. Men var det sånt? Jag vet inte varför. Första flygningen med det större gick alldeles ovan för hustaken och alla gick ut och tittade. När hon öppnar dörren så tryck åt F. När hon stänger dörrarna, tryck åt F. Nej, ja. Ja, men det är så det fungerar. Det är sätta på och stänga av. Nej, men vi åker hela vägen ner till Gåshaga.
Jag ska dokumentera hela banan hela vägen ner. Hoppas det blir fart och fläkt här nu. Ja, det var lite vackert. Det är snabbt. Ja. Och så när man kom så kör det lite viktigt med 60 nu. Ja, ja, precis. Det slutar just nu. Jag har gjort det här gången. Vad ligger på? 75 tror jag nästan. Ja. Ja, det måste vara två. 60. Ja, det är en fartbegränsning. Det var lite drag ändå. Ja. Är det här ute på Böby brygga som vi ska filma hissar? Nej, jag ska bara åka dit och dokumentera spårvägen dit. Ja, det är bara här ute också. Va? Jag får skåda här ute då. Nej, jag känner inga. Det är typ landsbygd. Vilken hiss var det som vi skulle pröva? Det sa jag aldrig. Berätta sen hur min plan är. Vi har rätt. Nu är det grönt. Jag har kört till stånd. Det här var det väldigt snyggt. Det var fint här. Jag har tänkt att man skulle bygga dubbelspår här, men det var typ några boenden som överklagade det beslutet. Så vad dåligt. Det blev aldrig någon dubbelspår här. Vad tråkigt. Ja. För då hade trafiken kunnat gå tätare än 10-20 minuter. Ja, tätare än 10. 5 minuter. Ja, 6 minuter som mest. Det är fortfarande några enkelspår. Kommer ända gasarna. Är vi gungar för mycket? Nej, det var ju det där. Jo, det är mycket på gamla man har här. Ja, den välter ju på långkörden. Ja. Fast det här är ju... Ja, just det, den här som ska åka tillbaka sen. Ja. Nästa 8 minuter. Man kan ta en bensträck och gå så här. Vad sega bommarna bara. Det är 3 bommar. Det är 4. Tur att det är träbommar ändå. Och så körde jag den här Jag
Vi ska tränga. Det blir lite speciellt. Är du inte uppe på spår i vänster trafik? Vi hade ju inte de pengarna heller egentligen. Det är också en ny dubbelspårs på rättsträckan de är på Ixar. Och sen har de stängt ner en station längre ner. Som vi åker till. Den syns inte ens. Man har rivit bort den helt, den stationen. Det syns bara lite eller lite grejer. Får se. Jag kan berätta vart den var ungefär. Många som ska av här i Köpholm. Ja, tänk åka den här ända ner till Malmö. 80 hela vägen. Kommer vi ta evighet? Men bara luften säger oss. Min dotter sa igen, vi kan inte åka. Luften säger oss. Se att han åker. Han kan få vara i skolan. Ja, men det, han återupplever i alla fall. Alltså. En sån som är liten, det är den för man köper skitbyxor åt den till vintern. Ja, men det är ju samma design som på Solna grejerna. Det är lite stationen. Två stationer till. Ja, men stilarna är övergivna. Ja. Efter den här kurvan ligger den. Efter de där dödskallarna så ligger den. Ungefär här låg talludden. Den är helt borta. Ja, det säger jag också. Synd att de inte hade något litet. Men jag tror stationshuset gick ner till Malmköping. Malmköping? Ja. I den där spårvägen där. Precis spårvägen. Och här, den här stationen har flyttats upp lite grann. Gåshaga låg lite längre ner här. Det är där ser man ju även där nere. Och där tänkte jag så. Det är så att man ska flytta folk här. Det är framförallt idag. Det är redan 6-7 år. Alltså det tar ju bara några dagar sedan. Kan de ju gå ut på internet och surfa. Så vuxna som lär sig sent upp i åldern, eller har lärt sig sent upp i åldern, det är ju så att man hela tiden är orolig att det ska vara fel. Ja, men du vet. Jag vill framförallt att makten korrigerar för det kan jag göra. Jo, jag sa ju det först att jag ska vänta tills han är 10 så ska jag lära mig det där ordentligt. Men sen så kommer han 6-7 med sin surfplatta och säger kan du inte. Nej, mormor har inte surfplatta. Man ser det i backspegeln. Här har de inte rört någonting, säger jag. Nej. Har du? Har de inte rört någon? Nej, det har de inte. Det är original. Det är samma klareringssystem att man måste klarera innan man åker. På sin dator i skena åker vi för att den här bara skulle ändra. Så det är inte så att det är.